Tjenare, det är Hampus här igen och välkomna till Rollercoaster. Och gud vad många delar det finns, men ja, det blir bra. Det blir väl del 20 eller någonting, jag vet inte. Men i alla fall, välkomna till min blomsterfarm och min pool och Bob Waterman som ska komma igen. Och jag tror han redan är här faktiskt, men han vill ha en berg-och-dalbana. Problemet är att jag inte har råd med han. Jag ska kolla var han är, om han fortfarande är här. Jag tror han är här. Han verkar inte ha gått i alla fall. Ska se. Bob, where are you? Bob, Waterman. Okej, han är och badar. Vilken överraskning. Åh, han ska hoppa! Åh, nej! Åh, shit! Det där är ju livsfarligt. Ja. Men jag tänkte att jag ska sätta ut ett matstånd. För grejen är att många besökare är hungriga. Och jag ska överväga att öppna fel matstånd. Så det är så jag har tänkt. Jag hade ingen matstånd. Jag tänkte att jag hade någon matstånd, men hade jag inte. Remove. Okej. Okay. Bisonbög. Får inte en åt plats någon där, så vi kör här istället. Nära och bra så här när man har badat. Gå och ta sin bisonburgare. Ja, bisonkött. Det låter ju lite hemskt, men så är det. Okej. Okay. Open. Open tag. Okej, okay. Någon drickstånd här kanske. Varför inte bara en västendryck? Om vi ändå har liksom bisonburgare måste vara lite mer västen. Som västendryck liksom. Ja, oh, nice, det blir natt. Kan vi kolla på min fina pool. Och lampor ska vi ha med, just det. Då pausar vi, så vi kan ha natt ett tag. Lampor är bra, ja. Se vad man gör där. Här, där. Okej. Okay. Lampor. Atlantis lampa och tempetsnäcka. Nej, tack. Gruvlampa kan vi ta. Det låter ju kul. Sätter den här. Sådär. Sådär. Okej, här nere var det dåligt med ljus, men skitsamma. Får överleva. Det räcker med en lampa. Det var bara här uppe jag störde mig på lite. Men nu är det bra igen. Okej. Då fixar vi mat där med. Jag måste kolla här. Berg-och-dalbana. Ny attraktion. Hiss. Har jag inte redan det? På förra parken hade jag en hiss, men det kanske inte är samma. Okej. Karaoke-konsert. Kan jag göra en konsertsal? Kan göra en festival här uppe? Bredvid på den fyra. Kan sätta så här. Kan sätta konserten typ här, typ. Liksom så. Jag vet inte. Det kanske inte går. Shit. Det går inte. Det här öppna utrymmet framför är ju förmodligen på så här besökare. Eller så här sittplatser eller ståplatser eller vad som helst. Många som köper mat i alla fall, det är ju bra. Sånt gillar vi. Sånt tycker vi om. Kanske någon mer stånd här då kanske. Vi hade väl fler matgrejer, hade vi inte det? Eller kanske inte vi hade? Nej. Dryckstånd hade vi dock. Vi kan fixa det kanske. Om vi tar bort den där. Oj, bort. Dricka. Nej, här ska vi ha toaletter. Gud vad smart jag är. Toaletter. Ska vi ha någon gång här med. Det som man kan. Som man kan gå till toaletten. Från alla vinklar. Kan öppna den först kanske. Så. Nice. Nu är det folk som går på toaletten så jag. Ja, det är det. Så inte det behövs komma på sidorna egentligen med det. Det blir snyggare så liksom. Så varför inte? Why not? Mest prisvärd. Nice. Jag gillar priser. Får mig att må bra. Nähe. Vad står det? Det är bara på Warman så säger massa grejer hela tiden. Men det. Jag bryr mig inte om vad han säger. Här skulle jag kunna flata ut marken. Oh shit, vad gjorde jag nu? Nattgård. Nattgård. Ska flata ut marken här, tänkte jag. Vi kan det. Hallå. Får inte det, eller? VPn var inte imponerad av parken. Försök nästa gång. Det gör inget. Jag fixar det. Nästa gång fixar vi det. Jag lär inte ha någon berg-och-dalbana då dock. Men i alla fall. Det är bra. Va? Varför går det inte? Landskapet tillåter det i den här scenario. Bara för att de är rädda att man typ fuckar upp allting det här. Vilket jag inte vill. Skitsamma. Shit, mina så här gillningsgrejer så här minskar hela tiden. Skit.
Jag får nog börja göra lite så här små attraktioner, annars kommer jag aldrig liksom få råd. Jätteruskana. Ja, det var bara plast. Okej, okay. Jag tror det var vatten. Ni vet, jag gillar vatten. Vattenkanor är alltid kul. Jag vill göra en berg-och-dalbana ju. Jag kan inte, det blir så dyrt. Jag har inte råd. Vildtjur! Självklart. Sen här rodeo. Kanske inte rodeo då, men nästan. Nästan till. Det kostar så mycket om man har den över marken. Nej, det gör det inte. Konstigt. Ska vi sätta den här bakom, typ så här. Jag kan börja göra lite gångar så länge, typ. Som går här. Oj, shit. Det går inte. Det går inte att sätta igång där. Fuck. Oj, det här blir jobbigt. Ingen mekaniker kan nå dit. Skämtar du? Var är mina mekaniker? Till att börja med. Jag har ingen mekaniker. Kanske därför. Många besökare är törstiga. Har jag inte öppnat det där dryckesståndet eller vad händer? Jo, det har jag. Det är bara att köpa. Vill du ha mer eller? Men jag kan ju öppna den här nere. Tror jag. Nej, det kanske inte går. Det finns ju dryckesstånd. Drick. Drink. Oh shit, besökarna minskar. Inte bra. Kan göra en ny attraktion här framme. Grovkökt. Jag kan göra en grovkökt här. Det låter roligt, ja. Så. Det finns ju. Man kan inte. Okej, jag får slänga den här. Ja, fis. Okej, jag får slänga den här då. Tyvärr. Julångare. Vad är det för attraktion? Jag vill inte veta. Men det låter väl bra. Okej, om vi testar och sätter ingången där så länge. Sätter vi utgången där istället så. Så kan man bara göra en väg rakt över här liksom. Så. Om en månad kommer en VIP på besök. Det låter bra. Okej, nu ska jag göra så man kan komma in här på ett vettigt sätt med. Någonting sånt här. Sluta allt plingandet. Weird. Här kan vi göra drickstånd säger jag. Så himla gött. Det går ju bra för mig. Ser det ut som. Men gud, hur ska jag. Jag får ändra ännu mer. Där. Nu ska vi se. Nu går det nog ska ni se. Okej, det blev ingen lång gång. Men ja. Ibland är det ju mindre mer. Om man säger så. Nu kunde inte jag göra något drickstånd där. Men det får jag väl göra här borta istället då. Så kan vi göra lite längre här. Okej. Då så. Sådär. Nu så. Nu kan folk börja köpa där med. Nice. Hoppas jag att det går upp här. Gillningarna. Oh shit. Han vill ha en berg-och-dalbana den fisen. Ja, men alltså. Ja, nice. Jag fick en här. En vattenbana måste jag ha med. Det kan jag ju fixa nu kanske. Det ska säga. Om jag har råd. Jag hoppas jag har det. Jag hoppas så. Här då. Det måste vara den va? Ja. Jag gissar på den. Spänningsgrad stod någonting om. Spänningsgrad 4 måste den ha. Oj, oj, oj. Här då. Här du. Spänningsgrad 4 va? Jäklar, den var dyr du. Den var rolig. Den köper vi. Ja, vad kul. Ska se här. Det kostar så mycket att ha dem över marken. Åh, det bara blir mer och mer liksom. Shit alltså. Jag har inte råd. Jag kan inte få det. Åh, finns inget billigare. Här då. Åh shit, den var inte billigare. oj, Stop it! Där. Okej. Det här är den billigaste ju. Det måste vara den jag köper, men jag kan inte. Det blir för dyrt. Får vänta helt enkelt. Kan inte göra mer. Okej, dryckstånd åtminstone. Det borde vi kunna fixa här. Så. Här skräpar jag på ett mässgolv. Skämtar du? Jag städar ju varje dag. Säger du? Är det här nere? Det är skräpigt kanske. Ja, skitsamma. Säg att det är här uppe. Okej. Om vi ska göra en till attraktion här då. Jag tror jag borde ha råd. Ja, det borde jag. Jag vill gå hem. Det får du inte. Jag tvingar dig. Lasso. Shit, vad kul. Shit, vilken stor kö det är till den. Ja.
Förhoppningsvis är det färre som vill åka den här. Nej, vad säger jag? Jag vill att många åker. Mina älsklingar. Oj, det här blev inte bra. Hur ska jag sätta det här nu då? Vi testar och gör så här. Nu slösar jag förmodligen en massa pengar på det bara för det, men skitsamma. Jag undrar om det kostar mer när jag höjer den. Det gör inte det. Nej, vad gött. Kan jag göra det? Kan ju sätta den det så här. Kan man ha som en liksom gång över här. Man får inte vara dum. Man får inte vara dum. Heter det. Ska se här. Då borde jag kunna typ göra lite en sån här, tänkte jag. En liten nedgång kanske. Ned mot jorden. Nu blev ju den sådär, men... Oj, oj, oj. Det här blev inte bra. Aj, aj, aj. Så kan det gå. Jaha, du. Får du? Nej, men det var inte bra. Förlåt, jag måste... sätta den bättre, högre upp. Han var inte imponerad. Du, det gör inget. Vi fixar den nästa gång. 2 april, då har vi gott om tid. Det är september nu. Okej, vi testar en gång till då. Den här gången ska vi sätta den högre upp. Där, nu så. Nu är det lugnt. Nu är det nog bara att... Så här typ. Så. Så där. Oj, där var det ingen gång. Det var ju synd. Så. Och sen så där. Oj, nej. Hä? Nu kommer det här igen, att jag inte har råd med gångar. Åh, herregud. Hur mycket kostar det egentligen? 42 med en sån gång. Shit. Ja, men pengar, de kommer snabbt här, känner jag. 27 kostar den. Kom igen, pengar. Kom igen, pengar. Jag litar på er. Kom igen. Upp, upp. Där, så. Nu kan jag ju åtminstone göra det här. Det är ganska chill. Sen, hur mycket kostar den då? 17. Mest prisvärd, säger du det. Oj, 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 vad pengarna dras. Man kan känna dem hur de bara så här dras ur kassan. Så, nice, då kan vi öppna den här åtminstone. Kanske borde ha en utgång med, men det gör det ingenting. Det skiter vi. Pallar det fanns träutgångar. Lol. Jag hade inte ens... Jo, palla. Jag visste inte det fanns det. Oh, ja. Nu får vi på något sätt... Vi skulle ju kunna merga dem, tror jag. Det kanske inte går. Nej, det gör inte. Kom på det sen. Nu har jag gjort nödstopp också. Perfekt, perfekt. När jag har så lite pengar, då ska alltid ska attraktionerna stänga och gå sönder. Shit, den här ser ju livsfarlig ut. Det ser dock rätt rolig ut. Ser ju ganska cool ut också. Problemet är att han kastar åt fel håll. Nej, det gör han inte alls det. Vad säger jag? Jag vet inte vad jag säger. Holländsk kolonialstil. Vad gott. Nu börjar mina pengar gå upp här, som det är gött. Okej. Gångar var det. Det är massa så här som inte kan komma ut, som typ får hoppa ur. Men det ska snart bli ändring på. Men jag har fixat detta. Då du. Då blir det ändring. Ändring i samhället. Som min farmor alltid sa. Nu kommer VIP snart igen. Så, nice. Så, nice. Nu kan folk gå ut i alla fall. Okej. Jag kanske bara lite fler så här stånd. Mekaniker är för när jag får säga upp sig. Jag stör mig på det. Det är en sån där feature i spelet som man bara stör sig på. Den har ingen liksom... Visst, det är lite verkligt och sådär, men ändå. De borde vara glada hela tiden, tycker jag. Du får klara dig. Jag kommer inte höja din lön, jag tar råd. Ja. Okej, vi fortsätter gången här då. Jaha, nu slutade han. Det är ju perfekt. Det är ju helt perfekt. En ny attraktion måste jag göra sen när jag har råd. Shit, är det en ny funktion eller är det inte alls? Vad är det för kul med den här attraktionen? Den åker bara upp.
Det är tusan fritt fall. Det är tusan fritt fall. Nej, men är det inte tusan fritt fall eller? Ser ju ut som det. Ah, ja. Okej. Jaha. Där ser man. Min personal, de bara slutar. Och jag gör allt för att få den här parken att funka. Men vad får man tillbaka? Ingenting. Stör mig. Okej, nu har vi tillbaka de där två i alla fall. Jag tvingade dem tillbaka. De här är inget val. Inget val överhuvudtaget. Okej, en till typ, ett tillstånd hade varit nice. Om det finns. Safarihatt. Så vi har det. Det är nog bara till för... Vad heter det? Om man har så här djurpark, vilket jag vill bygga. Men jag kan inte, för jag har inte råd. Barklädesbutik, har jag det? Har jag det? Jag tror inte jag har det, va? Ska kolla här. Har jag inte, va? Nej. Nej. Klart vi ska barklädesbutik. Det är ju liksom, det finns ju pool och allting. Fixa det här. Jaha. Här skräpar jag en på ett mässgolv. Det är ju rent. Säger du? Titta här. Vilken perfekt klass. Klass. Plats. Vill du ha min autograf? Caps lock. Vad är parkvården? Här är det ju smutsigt. Städa. Jag tror han har gått faktiskt. Jag tror inte han. Han vill inte. Ah, ja. Men här ska vi öppna. Så det är det. Nice. Nu börjar min gillning-grej här öka igen. Det är ju nice. Okej, jag borde nog skaffa en till attraktion med råd. Jag tror inte jag har det, men... Men barnattraktion har varit nice. Det är ju inte många barn som är liksom... De är så dyra, men jag vill köpa något. Kan köpa den här då. Den är inte spiralbanan, skittråkig. Den här. Så fort jag råd. Vilket jag inte lär ha. Jag stör mig på att den här blev så liten, den här kögången här. Men det påverkar ju inte hur många som åker liksom, så jag antar att det inte gör någonting. Det är många som inte har något att göra här, märks. Okej, nu är jag råd med den där då. Barnattraktion. Dinosauriekarusellen. Ta den istället, den låter roligare. Så då. Nej, vi kan ju ta den så nära ju. Ja, vad dumt det blev. Vänta, vi kan göra så. Nu så. Så kan vi göra så här. Så här. Oj shit. Så. Den här får man köa länge i. Känner jag. Sådär, nice. Nu kan barn åka. Så. Gött. Okej. Lasso 1 har gått sönder. Det var ju dumt. Karlika! Karlika! Gå till lassoen. Knyt en knut på den. Så den håller. I framtiden. Det är många som vill att jag bygger en egen bana. Men grejen är att jag inte har råd med det. Det blir så himla... Det är så dyra delar till den och allt. Flotte. Flygsväng. Ska vi testa med den då? Vi bara fortsätter med den sen om den liksom blir för dyr. Det får vara typ höjda den här typ. Den får typ gå ut över hela parken här typ. Det blir den här specialgrejen liksom. Så. Okej, nice. Vi ska nog börja den tidigare tror jag. Typ här borta. Sen vi så. Sådär. Så. Och så ska den gå uppåt. Eller ja, lite uppåt här tänkte jag faktiskt. Lite uppåt och lite till. Jo, nu har jag inte råd längre. Det var ju länge det var det. Jag kände att... jag tycker att det blev en bra, den här. Den här blev bra. Vi testar. Nu testar vi. Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Det gick inte så bra. Aj, aj, aj. Den behöver förbättras. Okej, okay, okej, något mer stånd. Jag hade inte så mycket skit ju. Jag vill ha mer grejer. Jag har ingen mer grejer. Bankomat är bra. Det är bra. Så kan folk köpa mer. Det är bra. Kan man gå härifrån med ju. Titta här. Poolen in till omkring. Det är allt smutsigare. Starka reningsmedel ska vi ha. Okej.
Det är smutsigt i poolen, säger de. Starkare rengöringsmedel. Jag tror man ändrar det här, va? Nej, det gör man inte alls det. Rengöringsmedel, vad gör man det? Vad gör man det då? Hur ändrar man in rengöringsmedel? Går det ens en gång? Borde ju gå. Här, rengöringsmedel. Den kör vi. Urskarpt. Smart. Han var inte imponerad av parken. Det är för att jag inte har någon bergochdalbana än. Men det kommer. Jag lovar att det kommer. Ni ser, den är ju i produktion här. Det är bara att bygga. Bygga med. Jag ser om jag kan sätta några till här inne. Jag måste avsluta delen. Ska se. Typ. Jag vill att den ska gå upp en bit innan jag typ svänger. Och jag undrar om det här går. Ja, så går. Men jag undrar om jag... Det är så, och sen gör vi så. Jag får nog göra en till sväng och sen gå upp mer, tror jag. Om jag vill liksom få den här spännande liksom. Eller, ja. Eller som en S-kurva, för de är extremt mainstream och ascoola. De kostar 140 spänn, så det tänker jag inte göra dock. Den kostar ännu mer. Shit, vad det här var jobbigt. Det är inte lätt att hålla en park. Okej. Det var allt jag hade med. Jaja, men jag får det säga tack för att ni liksom tryckte på länken till denna video och klickade på skippa adder, och tack för att ni tog er tid och höra på min röst. Så syns vi i nästa del. Och nu laggar det. Men hej då!